Så där, jag ska lösa ekvationen här utan hjälpmedel. Jag upphöjer båda sidorna till en fjärdedel. Och så skriver jag y då lika med lämnar ett mellanrum här och så skriver jag 16 upphöjt till en fjärdedel. Här eftersom det är en jämn exponent så finns det två lösningar. En positiv lösning och en negativ lösning. Och 16 upphöjt till en Fjärdedel det är detsamma som fjärde roten ur 16. Så man skulle kunna skriva så här. Y är lika med plus minus fjärde roten ur 16. Så frågan är vilket tal ska jag multiplicera med sig själv fyra gånger för att få 16? Ja det måste ju vara talet 2. Eftersom 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Det är 16. Så y. Är lika med plus eller minus 2. Det kan ju också vara ett negativt tal som multipliceras med sig själv. Ett jämnt antal gånger. Då blir ju den här produkten positiv. Så y1 är lika med minus 2. y2 är lika med plus 2.